3, 2, 1, start. 50. Höger 4, öppna och nyper minus. Sten inne i vänster 4, krön i vänster 4 minus. 30, vänster 3, sten inne. Höger 3 plus, 50. Höger 2 minus, öppna över krön. Höger 4 plus, 30. Höger 4 minus, vänster 2 sten inne här. 40. Vänster 3 plus, höger 4 plus till sen, höger 3 minus till höger 3, sten inne. Vänster 3 minus, sten inne. 30, höger 4 minus, 60. Vänster 4 minus, halvlång. 50, krön i vänster 3 minus, sten inne. Där borta. Höger 5 minus, sten inne här. Höger 5 minus, 40, höger 4, halvlång, 120. Vänster 4, höger 5 minus över lite, krön, vänster 4 plus. Vänster 4 plus där borta. 80, höger 4, 40, vänster 5 minus, 60. Vänster 5 minus där, 60, vänster 4 öppnar över krön, 40, vänster 3 plus, sten inne. Där borta, vänster 3 minus, sten inne, höger 4 minus, höger 4 plus, 30, vänster 4 över krön, höger 4, krön, 100. Vänster 5 minus över lite, krön 60, höger 4 plus, hinder inne 60, vänster 5 minus, 30, höger 4, 80, vänster 4 minus, höger 3 plus, sten inne, höger 3 plus, sten inne här borta. Vänster 4 över krön 50, vänster 4 plus till höger 5 minus, vänster 4 över lite, krön 50, krön i vänster 4 minus, 40, varning, höger 2 minus, sten ytter. Sten ytter, vänster 4 minus, halvlång, halvlång här, vänster, öppna, ny, eller nyper 3, halvlång, nyper 3, halvlång här, till höger 2 minus, sten inne, till höger 2 minus, sten inne, vänster, sten inne ytter här, 60, höger 4, 50, varning, vänster 2, sten inne, smalt här borta, där borta, 50, vänster 6 över krön, höger 3 plus, öppna, halvlång, vänster 3 över lite krön, höger 3 minus, vänster 4 minus, höger 3 i, vänster 5 minus, 40 varning, höger 5 över krön, nyper 4 minus över krön, vänster 3 minus, vänster 3 minus, höger 3 plus över lite krön, vänster 2 plus, 30, det var 2 plus här borta, där ja, 30, höger 5 minus, över krön, lite osa, jo. Ja, det var rätt. 30, vänster 4 minus, höger 4, vänster 5 sten inne, 60, vänster 5, nyper 4 plus, över krön, 80, höger 4, över, öppnar över krön, vänster 5, krön, vänta, det är höger 3 sten inne, vad är vi verkskör alltså? Ja, höger 1, höger 1 plus, i verkskör hinder inne, 120, höger 5 minus, lång, nyper 4, vänster 4 plus, 50, sen vänster 3 plus hinner inne till höger 4 över krön. 80. Varning, vänster 2 minus. Dik ytter, träd inne. Höger 4 minus till krön i höger 4. Vänster 4 minus över krön. Höger 5 över krön 60. Krön i vänster 4. Höger 5 plus 40. Vänster 3 minus. Höger 2 plus hinner inne. 30. Där höger 2 plus hinder inne, 30, vänster 5 minus, halvlång, krön i höger 4 plus, 80, lyft i håll vänster, 80, lyft håll vänster, 80, höger 5 minus över krön, 40, höger 3 plus, halvlång, över mål, nyper minus, höger 3 plus, halvlång, nyper minus, över krön här, 30,